En hälsosam kost och diabetes. För en diabetiker kan en bra kost bidra till bättre reglering av blodsockret, minskad risk för hjärt- och kärlsjukdomar, bättre viktkontroll och bättre livskvalitet och allmän hälsa. Vad är då en bra kost? Om vi börjar med kolhydraterna. För att undvika förhöjt blodsocker är det viktigt att äta rätt sorts kolhydrater. Fullkorn och fiberrik mat såsom grönsaker, frukt och baljväxter har en skyddande effekt mot cancer, hjärt- och kärlsjukdomar och typ 2-diabetes. Det hjälper också till att hålla en lagom kroppsvikt. Undvik snabba kolhydrater såsom vitt mjöl, vit pasta och vitt ris. När det kommer till fetter är det fördelaktigt att minska mängden mättade fetter och ersätta med omättade. Omättade fetter hittar du i bland annat fisk, rapsolja och olivolja. Undvik mättade fetter som finns i till exempel feta mjölkprodukter och charkprodukter. Undvik även transfetter, processade livsmedel som innehåller hydrerade vegetabiliska oljor. När det kommer till socker bör intaget begränsas till ett minimum hos alla, inte bara hos diabetiker. Högst 10% från maten bör komma från tillsatt socker. Saltet då? Högt intag av salt leder ofta till högt blodtryck, vilket innebär ökad risk för hjärtsjukdomar. Undvik processade livsmedel i största möjliga mån för att effektivt minska konsumtionen av salt. Minskad alkoholkonsumtion är också fördelaktigt eftersom alkohol höjer blodtrycket och innehåller stora mängder socker. Som diabetiker har du rätt till rådgivning från en dietist. Tala med din vårdcentral eller en specialistläkare. På diabeteswellness.se hittar du flera inspirerande recept till en sund kost. Läs mer och stöd kampen mot diabetes på diabeteswellness.se. Diabetes Wellness Sverige.